Jaha, då har vi uppgiften koordinatsystemet visar en rät linje L och en punkt P som ligger på linjen. Bestäm linjens ekvation. Och då har ju du den i uppritad. Vi har en y-axel, vi har en x-axel så och så har vi den här linjen som heter L och sen så har vi en punkt också som sitter där. Och Vi ska bestämma den här linjens ekvation och så fort du har en linjesekvation, ja då är det den här formen y är lika med kx plus m du ska använda. Du har den även i din formelsamling här som du alltid får med dig till provet. Den finns här, finns denna. Så den kan du alltid titta om du har glömt bort den. Så hittar du den där. Men vi ska nu hitta räta linjens ekvation här och enklast är att hitta m-värdet först. För m-värdet här i räta linjens ekvation, det är där den skär y-axeln, det vill säga den här axeln. Där hittar du alltid m-värdet och det ser vi på den punkten där, det vill säga vi har 1, 2, så m är lika med 2. Och sen för att hitta lutningen nu, då behöver vi hitta K för det är K och M som vi ska byta ut mot siffror för att hitta rätta linjer. Så då, är det, då går man ett steg ut först och sen ett till, då har vi två steg i X-led och sen ett, två steg i Y-led det vill säga det blir två delat på två som då är K är då en etta och K betyder lutningen och då kan vi skriva den på vår fina formel Vi byter ut k och m, så y är lika med 1x plus 2, Det vill säga y är lika med x plus 2. Vi skriver inte ut den där ettan.